Ja, och i den här videon nu så ska vi göra så att vår hjälte kolliderar med objekten som flyger in. För det gör de ju inte nu. Om jag playar där så ser vi. Inga kollisioner än. Stoppar. Och då använder vi ett skript som heter collisions. Så jag drar det och släpper i scripts-mappen här. Så, och då ser vi här nere att vi har fått ett felmeddelande. Så om jag klickar på console här så ser vi the name GUI controller doesn't exist in the current context. Och vi ska öppna det här skriptet. Det kan vi göra då genom att dubbelklicka på någon av de här raderna här. Så ser vi här, vi har fått upp skriptet och vi har en rad markerad där, GUI controller. Vi ska ju lägga till GUI senare. Så vi får stänga av de här raderna tillfälligt nu och slå på dem lite senare. Och slå av en sån rad, det gör vi genom att ta två stycken slash-tecken. Och vi ska slå av några fler rader här. Vi tar dem under här också. För det har att göra med ljudet som vi också kommer att lägga till senare. Och samma sak, de här tre raderna. Och även här uppe har vi två rader. Så sammanlagt åtta rader i det här skriptet slår vi av. Och så glömmer vi inte att spara. Ctrl S. Och så går vi tillbaka till Unity. Och så borde de här två raderna försvinna där. Perfekt. Och så går vi in här i Project. Och drar vårt skript. Och det ska ligga på vår hjälte nu. Inte på vår parent. Vårt parent-objekt. Så jag vecklar ut det. Så. Utan istället på vår sprite här. Så jag drar collisions och släpper på den. Så. Och där på höger sida ser vi att vi har skriptet. Men det här kommer inte räcka för att få kollisioner. Om jag playar nu så kommer det ändå inte vara någonting. Så jag stoppar. Om jag tittar lite snabbt i skriptet bara så har vi en funktion här som heter onTriggerEnter2D. Och den letar efter objekt som har en tag som är hitObject eller taggen enemy. Så de här två orden måste vi använda i Unity. Så vi ska lägga till två tags i Unity, hitObject och enemy. Så gå tillbaka till Unity. Och om man tittar om vi har något objekt, det spelar ingen roll vilket objekt vi har valt här nu. Men då ser vi här att vi har någonting som heter tag här uppe till höger. Och untagged. I den här knappen kan vi klicka och lägga till tag. Som sagt, det spelar alltså ingen roll vilket objekt som har valt nu här. Men då list is empty. Jag klickar på plustecknet. Och lägger till då till exempel hit objekt. Och det här måste vara exakt rätt stavat. Med stora små bokstäver. Hit objekt. O är med stort O. De andra är små. Och save. Och jag kan lägga till den andra taggen också direkt, plusset där. Och klickar eller skriver enemy. Och det här var bara små bokstäver. Ta save. Att det ska stavas så här, det är därför att det stavas exakt så i skriptet. Det måste vara perfektemento. Okej, nu kan jag gå tillbaka och välja mina objekt här nere i prefabs-mappen. Det är de som ska ha de här tagsen på sig. Så jag klickar på Apple här, mitt första objekt. Och väljer tag, untagged och väljer hitobjekt. Hitobjekt ska de objekten ha som man får poäng för. Hitobjekt där, klickar på nästa. Bird, untagged och hitobjekt där också. Enemin ska alltså ha naturligtvis enemy-taggen. Hotdog får också hitobjekt. Så, om jag playar nu så kommer det ändå inte vara några kollisioner här. Så jag stoppar, tittar en gång till i skriptet lite snabbt, bara så. Och då ska vi se. OnTriggerEnter2D kräver en Collider2D för att det ska kunna bli kollisioner. Så om jag går in i Unity nu, väljer nu först och främst min sprite här. Flying Hero, alltså inte parent utan själva spriten här.
och kollar här nu på höger sida, den har ingen collider 2D. Så jag går upp till component överst och physics 2D, box collider 2D lägger jag på. Dessutom är det så här, om jag tittar nu på box collider 2D så finns det en knapp som heter is trigger, den är avbockad. Och tittar jag i skriptet där så har vi en kollision, eller en funktion som heter onTrigger2D. Det finns en annan funktion som heter onCollider också. OnCollider enter. Men vi använder i det här fallet en trigger. Och det betyder att vi måste slå på triggern på vår sprite här, vår hjälte. Nu ska våra objekt som flyger in också ha colliders. Och det är alltså här nere, prefabs. Klicka på Apple. Går till Component, Physics 2D, Box Collider 2D väljer jag på alla de här. Har man helt andra former kanske man får kolla vilken collider som passar bäst. Och de här objekten behöver alltså inte ha is trigger i bocka. Det räcker om hjälten har det. Då ska vi se, då playar vi och ser om vi har fått någon kollision här. Jajamensan, nu funkar det. Och då försvinner alltså våra objekt när de träffar hjälten. Och det är för att i skriptet så står det destroy collider. Så den tar bort objektet som den träffar. Och för de objekten som man träffar som är hit objekt får man poäng för. Och de som är enemy, eller det objektet som är enemy, får man avdrag poäng. Och det kommer vi till senare. Okej? Okay?